God morgon. Annars, precis börjat eller? Ja, jag kommer från, från Skavs. Började så här okristligt jävla tidigt. Ja, exakt. Hyrbil och grejer. Skåpbil, sa du? Nej. Jo, ni snackade så här. Jo, Igor trodde vi skulle hyra buss. Ja. Ser som bussförare, eller? Ja, det är det. Lite rocket science. Vad heter det vinnande laget då? Planet Ord. Händer om ni inte vinner då? Det finns det. Och sen två små som måste alla kunna på Overpass. Så det är... Nice! Alright, bra där Igor. En till att höra. Vad svart är det? Nice, Goffe! Så är jag grej! Bra spelat! Nej! Fan, det är nästan mycket. Nice! Så är jag Igor! En till. Kom! Så är jag! Tack så mycket. Jag får 4. 116. Ja, det är det. Ja, men ta en lapp. Ta en lapp. Vi svarte någonting? Nej, verkligen inte. Now we can walk. Yes. Ingen av dem. En kille som heter Spy War, han var grym, han var taggad. Spy War. Vet du, han spelar FPL C tror jag. Är det så? Ja. Någon gruppmatch. Ingen connection. Oh. And the man.
Det är ni själva. Lite halvkonstigt att alltså just den här gången är jag ändå tacksam. Vi har en grym sponsor som skickar oss hit, Planet Odd. Jag fick träffa er grabbar, hur sköna som helst. Fick träffa dig, kameraman, alltid velat ha någon som filmar mig när jag gör saker och ting i livet. Tack Gud att du var skön, annars hade jag haft sned. Så jag menar egentligen, även fast vi torskade på ett jävligt tråkigt sätt, så fick man ändå jävligt mycket av att liksom vara här med er. Och det är jag för evigt tacksam över, helt ärligt. Även fast det suger att förlora ibland. Bro, jag är skådis alltså. Walla, jag är fucking skådis! Har vi någon som behöver skådespelare? Yasin Lagmari, ni kan se mig på Facebook! Woo! Staden är min ikväll!